God kväll mina kära FZ-are och oj, välkommen till kvällens stream. Ursäkta förseningen, ursäkta kaoset. Av någon anledning så laddade extremt långsamt här där jag är idag. Det verkar inte vara något fel på internet. Jag vet inte om det är Steam eller vad det kan vara. Jag tycker jag började nedladdningen i god tid, men det har gått så himla segt. Nu är i alla fall spelet nere om 1 minut faktiskt. Så det laddar fortfarande här i bakgrunden, men jag tänkte vi kunde sätta igång och snacka lite medan vi väntar in den sista minuten. Idag så blir det ju Dragon Age stream som gäller. Du kör en stream på fredag också. Va? Vad märkligt. Det låter ju buggat, men tack för heads up. Jag går in snabbt på YouTube och bryter det så fort jag bara kan. För en extra parallell fredag låter ju lite väl vilt. Det står att den är live här, du har helt rätt. Jag går in och stoppar den. Vi har varit in och pillat lite med inställningarna här. Jag går in och bryter den streamen direkt. Om jag kan. Så. Nu bör den streamen vara mer eller mindre borta. Är det FZ:s mest kommenterade recension någonsin? Det är ju en otroligt kommenterad recension. Vi ska börja där. Vi ska definitivt börja där. Jag har läst recensionen. För innan jag börjar där kan jag inte få säga välkommen ordentligt till alla som är här i chatten. Förresten kan jag säga varmt välkommen och god kväll till Lancelot, Viltlåd, Storkamp, Visual Prick, Sebastian, Lagers, Pierre, No One Lives Forever, Tarotikum, Julia såklart, legendaren Julia. Alltså, hej på er allihopa. AIK säger högre upp. Om det är någon ni har missat, Karl som högst där uppe, så bara hojta till så ska jag hälsa ordentligt på er. Många legendarer verkligen i chatten. Jag har läst recensionen. Jag har sett att den är hett debatterad. Jag har inte läst så mycket av kommentarerna faktiskt. Jag har bara sett att det är väldigt många kommentarer. Men jag har läst recensionen för att jag har nämligen gjort en short på den som gick ut igår. Så lite koll på den har jag. Jag har inte tittat på någon gameplay från spelet, knappt. Jag har inte läst någonting annat. Jag har inte velat spoila. Jag har inte liksom så. Så jag går in, förutom recensionen så går jag in rätt så blind i det hela. Men jag inser att FZ, det jag har förstått från det hela, det är att FZ har gett ett lågt betyg och andra har gett mellanhöga eller höga eller låga betyg. Men att i snitt så ligger FZ betydligt lägre än många andra. Vilket jag tycker är intressant. Jag kommer dela min ärliga åsikt med er här i realtid idag. Som sagt, jag är inblind. Jag kommer säga precis vad jag tycker, vare sig det går mot eller med recensionen. Om vi ska diskutera så önskar jag att alla håller en god och trevlig ton. Det är helt okej att tycka olika. Tjena Marcus, kul att ha dig här. Varmt välkommen. Jag slänger just nu igång spelet här i bakgrunden. Innan vi drar igång så tänkte jag kolla, har vi några Dragon Age-fantaster i chatten? Jag har spelat alla föregångare. Och det är ju ingen hemlighet att jag är rollspelare. Det är väl kanske min största genre skulle jag våga säga. Så jag har kört alla minst en gång var. Jag tycker att det är jäkligt bra spel. Det är svårt att välja en favorit. Jag har lite olika förhållanden också. Det är ju när man spelar det i livet och vad som händer samtidigt och sådär. Men jag har varit väldigt förtjust faktiskt i alla. På något sätt så är Inquisition, det var ett bra spel. Men det är nog det som har lämnat minst intryck på mig av alla spelen. Jag vet inte om det har med att göra vad jag spelade parallellt eller vad det var för spel. Men jag hade tyckt det var kul och det var liksom bra. Men det har haft svagast liksom så, avtryck på mig.
Origins ligger mig varmt som hjärtat. Marcus, om jag skulle våga säga något fast att det var länge sedan så hade jag nog hållit med dig om Origins. Där faktiskt. Yes, det ska bli spännande att spela detta och få bilda sig en egen uppfattning idag. Och man kan ju tänka så här. När man spelar ett spel som kommer så här i en serie på detta sättet, som liksom kommer tillbaka efter lång tid. Det finns ju dels det att man kan jämföra spelet med tidigare Dragon Age-spel, vilket på något sätt blir naturligt, vilket jag tycker inte är något konstigt. Man kan också jämföra det med samtida rollspel. Samtida spel i genren. Så. Jag tycker att där, på något sätt så är det väl två olika jämförelser man kan göra. Mortagne, Dragon Age Origins är ett av mina favoritspel. Jag förstår varför det är ett skitbra spel. Julet tycker mest om tvåan, också ett bra spel. Så. Spelet Inquisition 10-15 timmar, tröttnade och avinstallerade. Jag fattar dem. Det är lite annorlunda än de andra. Har du spelat något av dem tidigare? Storkamp säger jag tänkte jag ska ta igen och spela tvåan som jag hoppat över. Okej. Tvåan är underskattat. Det är ett bra spel. Definitivt. Så jag är spänd. Jag är redo att bli besviken. Men efter den låga recensionen på FZ så är jag också rätt så redo att bli positivt överraskad. För vem vet, kanske är det en positiv överraskning som om man förväntar sig en tvåa så kanske man blir positivt överraskad. Är det någon i chatten, utan att spoila för hårt eller sådär, vi väntar på shaders som ni kan se. Är det någon i chatten som har börjat köra Dragon Age the Veilguard redan? Som vill uttala sig lite försiktigt? Nu ska vi se här. Inquisition är det senaste. Inquisition kom efter alla de visual prick. Så innan Veilguard kommer Inquisition. Smaken är som baken. Jag älskade Days Gone som många hatade. Det ska bli intressant att se vad Mr. Wacker kommer att säga, säger Peter. Jo, men så är det ju. Karaktärsskaparen tycker jag också, det är alltid kul. Det är väl det som har fått mest kärlek från FZ. I vart fall i förhandstiteln. Så jag tycker också att det ska bli spännande att få ta en titt på den. Och få göra sig en karaktär. Där har vi Origins för Inquisition. Tack, precis. Så vilket spel är vilket? Jag tycker du har det rätt så tydligt i chatten nu. Jag försökte förklara det någonslott, men det har det. Sen så har vi detta då som kommer som fjärde. God kväll, Jinx. Hur är läget med dig? Varmt välkommen hit. Det är intressant för nu ska vi ta fram mätstickarna och mäta det här spelet. Så vi kan ju börja säga så här. Vad är det viktiga för er i ett rollspel? Vad är det som gör ett riktigt bra rollspel för er? Finns det liksom något som spelar lite mindre roll? Någonting som man kan leva med så länge något annat är bra? Om jag ska klura på det lite själv. Så det är alltid kul med liksom feta strider och så vidare och så vidare. Men om jag känner mig känslomässigt liksom kopplad till narrativet. Om det verkligen känns, om jag på riktigt känner lite helspänn när jag ska göra ett val. Det tycker jag är viktigt. Inte styra sin riktning, inte tvinga en riktning. Ja, men det låter väl som en viktig grej. En god timme eller två karaktärsskaparen är allt som stor kan fylla. Storyn är viktig, karaktärerna såklart. Lurka på visual prick. Att det man gör spelar någon roll. Ja, men det där håller jag med. Ens val har betydelse. Shapeless Cube också ser högre upp. Eller hur? Storyn och karaktärerna. Vettiga konversationsval. Magnus, jag tycker du säger någonting väldigt bra där. Är det inte tråkigt i rollspel
när alla valen i konversationerna är liksom, man vill inte ta något av dem. Det är som att det står så här: mjölk, mellanmjölk, smölk eller rölk. Det liksom är samma men skrivet på ett annat sätt. Det är lite tråkigt. Så det här med välskrivna dialoger, men att man känner att valen man kan göra är faktiskt varierade och gör en större skillnad. Något annat som är för svårt för mig att förklara, eller svårt, men när det känns mer som ett rollspel än som ett gamingspel. Jag vet inte hur jag ska förklara det på bättre sätt. Men när man börjar spela på ett sätt som när man spelar, låt oss säga Dota eller League of Legends eller CS eller you name it. När man börjar gamea för hårt och inte kan liksom tappa bort sig i en värld eller historia eller så. Då har rollspelandet dött lite för mig. Story att spelet kan ändras utifrån dialog och val. Ja, men eller hur? Jag gillar också idén av att en karaktär verkligen kan förändras. Inte så här, jag har valt den onda vägen, nu är det den onda vägen, utan det kan finnas en gråskala. Eller att man kanske börjar som god och så börjar man göra saker och tappa det, så ser man att karaktären långsamt formas om. Jag vet inte. Mitt bästa och viktigaste jag har 2 rollspel / rollspelsminnen som nog alltid kommer vara de viktigaste för mig. Och det är Baldur's Gate 2. Jag var bara en liten påg. Min äldre kusin introducerade mig, kopplade upp LAN hemma hos sig och introducerade det här spelet och vi spelade. Och jag var liksom helt tagen. Jag hade aldrig spelat något liknande innan. Så det kommer alltid vara liksom speciellt hur världen är, hur rösterna, dialogerna, allting. Nu ser jag att vi har en kamera som fryser, undrar ifall det är om det är Baldur's Gate som gör sitt. Inte Baldur's Gate, vi kallar det för Dragon Age idag. Det var vad jag pratade om Baldur's Gate 2. Jag ser det. Det börjar bra. Först vill spelet inte ladda ner och sen så får vi den här himla härliga stillbilden på mig när jag ser lite fundersam ut. Det verkar som att hela mjukvaran, OBS som jag streamar med, går vilt till just nu. Så är det när man är live. Då kan det bli galet. Men det som är positivt är att våra shaders är färdiga. Sådär. Mitt andra rollspel, eller rollspelsminne, det handlar om Arcanum of Science and Magic. Otroligt underskattat spel. Nu börjar vi komma igång här, nu jäklar. Så skulle vi bara haft ljud också. Inget är på vår sida idag. Så. Och vi har ljud. Kolla in. Vi har ljud. Vi har spel. Jag tror vi har allt. Är ni redo att köra nu? För nu börjar jag känna mig redo. Nu känns det som att saker och ting funkar. Ska vi göra lite inställningar här. Vi får prata mer om Arcanum of Science and Magic, men om det finns något fan där, så berätta gärna det. Så kan vi connecta kring Arcanum. Det är så otroligt välskrivet manus, cool värld och så vidare. Men nu ska vi prata Dragon Age. Strunta i det. Strunta i Arcanum nu. Engelska, subtitle, ja tack. Camera shake, det kan vi väl ha. Motion blur kan vi väl hoppa av. Hoppa över, heter det på svenska. Inget konstigt här, vi kör vidare. Graphics.
jättehögt. Maximus Ultra Deluxe. Eller hur? Vad det nu innebär. Vi kanske får komma in i mer avancerade inställningar snart, kan man ju hoppas. Narrow Dynamic. Ja, men det funkar väl bra på stream kanske. Vi bara går snabbt in och kollar i grafiken. Ray tracing selective on. Ja, men vi kan väl prova selective. Vi ser här att mitt grafikkort ska jobba hårt. Jag tycker det låter bra. Vi låter det jobba så ser vi hur det går. Eller vad säger ni? Tjena Church of Selene, underbart namn. Kan berätta att full ray tracing ser fantastiskt ut. Jag ser fram emot det. Vad är grejen med kakel som huvudbon? Menar du det här? Tjusigt, eller hur? Wow, visual prick. Vad fint du säger om mig. Har aldrig emot episka tal i rollspel. Episka tal är ju nice. Waka will remember that. När man får upp en sån dialog så är det viktiga valpunkt. Eller hur? Eller hur? Vi ses om en stund, Jinx. Nu kör vi. Vi startar igång. Menymusiken. Godkänd men inte episk. Smart, thoughtful. Loved to hear himself talk. But long ago, he had a different name. The Dreadwolf. Ancient elven god of lies, or heroic rebel against tyranny, depending on which story you believe. In his desperate fight against the corrupt elven gods, Solus imprisoned them, creating a veil that split our world from the raw magic of the Fade. He had won. But the veil cost the elves everything. Their magic, their freedom, even their immortality. Now, Solus wants to tear down that veil and undo the damage he caused, even if that means our world has to burn. Somebody's gotta stop him, and that's where you come in. Jag håller med. Varricks röstskådespelare är ju nice. Okej, mina kära FZ-are, vi kör. Vi kan spela alv, vi kan spela kunari, vi kan spela människa eller dvärg. Kunari ser ju... Den ser väldigt annorlunda ut från den kunari som jag är van vid från de tidigare spelet. De brukar inte se så gulliga ut, är det första som slår mig. Men det kanske bara har skapats större variationer, helt enkelt. Har du spelat Baldur's Gate 3? Känns som man vill ha den standarden och svårt att se. Jag har spelat Baldur's Gate 3. Tycker det är ett helt otroligt spel. Men jag tycker att det är Divinity 3 och inte Baldur's Gate. Men ett otroligt spel. Men det är en diskussion för en annan gång. Ska vi köra en kunari? Vad säger ni? Jag är lite sugen på det. Eller ska vi köra en alv? Ska vi spela en FZ eller ska vi göra något nytt? Har vi några önskemål och drömmar i chatten? Ni kan kasta lite saker på mig så ser vi vad vi bestämmer oss för. Church of Selene blev positivt överraskad av spelet. Det ska bli spännande att se vad jag tycker idag. Kevin Hart spelbar. Du är ju människa. Jag är ju människa. Kun säger Tarotegom. En till kunari. Ska vi göra en FZ kunari? En rödhårig vild kunari. Vi har en alv. Jag går in och börjar skissa på kunari så vi inte blir fast här för nej. De är så fula. Alltså de var ju mycket hårdare i föregående spel. De såg ju lite mer liksom råa och nästan trekantiga ut innan. Nu ser det mer ut som någon som har en Halloween-kostym. I alla fall på det här. Här finns ett porträtt. Vi utgår från detta och vi hoppar vidare. Jag tror jag spelar som en kar idag. Ja.
Klass. Rogue, warrior, mage. Vad har vi för känsla kring detta? Personligen är jag minst sugen på att spela Rogue. Hyfsat sugen på mage. Hyfsat på warrior. Vad säger FZ-arna? Gör något galet, säger No One Lives Forever. Undvik gärna Kunari, saknar deras design från 2:an. Visst ser de lite annorlunda ut. De ser lite gulliga ut nu. Aspirational starting outfit. Casual wear. Starting outfits var ju snyggare än aspirational armors, tyckte jag. De var ju fräckare. Mage. Human. Mage. Kötta med warrior. Mage. Det blir en mage. Wow. Det går vilt till i chatten. Så ska det vara. Okej. Här har vi lite backstories. Vi kommer dra igenom dem snabbt. Håll i er, för nu blir det speedläsning. Grey Wardens. Rook is a Grey Warden, an ancient military order sworn to battle Darkspawn and other monsters. The Warden undergoes secret, unbreakable rites that grant them supernatural powers against the dark. Bonded in blood. Gain reputation with the Grey Wardens more quickly. Blight killer, deal increased damage versus Darkspawn. Vigilant training. Base defense and health are slightly increased. Veil jumpers. Rook is a veil jumper. This daring group explores ancient elven ruins in Arlathan Forest. Although founded by elves, they welcome anyone brave enough to face Arlathan's reality-warping magic. Close to the veil. Gain reputation with the veil jumpers, okay. Deal increased damage, fade touch, okay. Slightly increased critical and weak point damage. Låter intressant för en mage, tänker jag. Shadow Dragons. Det är som en 12-åring har tagit vad de tycker låter coolt. Shadow Dragon. Fire Master. lite sådär. Men det är väl så lite rollspel är. Och jag älskar det. Men ja. Rook is Shadow Dragon. This underground resistance opposes corrupt rulers and slavery in Tevinter. Det gillar jag i och för sig. Coming from all walks of life, they're determined to bring justice. Okej, vi har deras sån där reputation. The increased damage versus Venatori och your class specific resource generates slightly faster. Okej. Min favoritkaraktär skapad i Dragon Age Origins var en rogue med dubbla svärd och tung rustning. Hårt lans. Lords of Fortune. Rook is a Lord of Fortune, informal collection of explorers, hunters and treasure seekers from Riving. The rowdy lords are famed for both daring exploits and narrow escapes. Och med mot mercenary skada, och så har vi takedowns. Okej. Vi har The Moonwatch. Rook is a Moonwatcher. This elite necromantic order explores mysteries of life and death and tends to the undead in Nevara's sprawling grand necropolis. Okej, Undead and Demons och Affliction Stack. Sen så har vi Antivan Crows. Rook is an Antivan Crow. Swift knives in the dark. The Crows are ruthless assassins both respected and feared by the Antivan's shadowy protectors. Okej, holds an extra potion. Jag känner Shadow Dragons med snabbare regeneration på resource eller Veil Jumpers. Vad känner ni i chatten? Har ni någon känsla kring det här? Frostbite-motorn är läcker, säger Marcus. Ja, men Frostbite-motorn är ju Frostbite-motorn. Shadow Dragons, säger Lance. Vi har en röst på det. Har vi några fler röster i chatten? Eller blir det Shadow Dragons? En Crow skulle vara kul. Ja, holds an extra potion, hidden pouch. Det är lite mer roguigt. Vi har en Veil Jumper, en till Crow, fast en till skuggdrakar. Okej, vi kör skuggdrakarna. Okej. Breaker of bonds. Rook risked everything to liberate the enslaved people of Tevinter, even knowing it would anger the ruling elite.
the founding Rook was adopted into a military family and joined the Shadow Dragons to fight from the shadows for change in Minrathus. While guarding a visiting dignitary who was investigating a slavery ring in the nearby city of Nessus, Rook concluded that the mission would fail without throwing caution to the wind. Alone, he sneaked the dignitary deep into Venatory controlled zones and brought him back, along with the rescued slaves. These actions brought Rook to the Venatory's attention, and the Shadow Dragons decided to keep Rook out of sight. Perfekt. Playstyle! Okej. Aha, är detta svårighetsgrad? Menar de det? För kan de inte bara kalla det för difficulty istället? Jag biter mig i tungan. Jag ska inte säga för mycket, men jag tycker att det är tramserier. Kalla det bara för difficulty, för det är vad det är. Unbound. Some settings may impact your enjoyment if customized. Nightmare. Okej, vi kommer ju lätt köra på underdog. Tänker jag. Overcome punishing odds and save the world from unforgiving enemies. Vi kör underdog idag. Vi sparar Nightmare till när jag inte streamar, men vi kör underdog idag. Så. First name. Du tryckte på en customize. Åh! Vänta, vad är detta? The Inquisitor. Okej, vi kan byta vår Inquisitor. Oh, wow. Jag tror att vi faktiskt... jag tror att vi faktiskt bara kommer att låta det vara. Nu måste vi göra det. Okej, vi har en alv. Vi har en tös. Så. Men får vi inte ändra hur vi ska se ut? Fick vi göra det i appearance? Är det bara jag som har missat någonting? Customize. Det var jag som missade. Vi vill ju komma igång och spela. Men kan jag få bara köra en liten sommarlook? Bara ge mig en sekund så kan jag bara få se om vi kan få den här att se ut som en riktig Canary eller inte. For the best head blending experience, we recommend setting all facial feature slider to their base values. Okej. Så. Alltså. Det där är... svårt att få det här som vi vill. Okej. Jag lovar jag ska vara snabb. Vi kan ställa in hans larynx. Hur det ska se ut. Inget roligt får man ha. Man kan importera delar från sina saves. Ja. Men det ska tydligen vara... Det ska tydligen vara väldigt liten del av saven. Det ska vara typ 3 val eller något sånt. Vi måste ju kolla lite på... Jag vill komma igång och spela, ska jag ärligt säga. Men jag tänker vi måste ändå kolla lite på Character Creator. Här brukar jag vanligtvis kunna sitta rätt så länge. Jag trodde denna skulle ha mycket frihet, men det känns bara som de vanliga slidersen som man är van vid. Men vi får inte lov att ha skägg, jo det får vi. Nu. Där har vi vårt mage-skägg. Kan vi göra det rätt? Nu börjar det likna något. Vi kör den. Hög saturation. Nu ska ni få se. Nu blir det åka av. Church of Selene satt 45 minuter.
Vem här var på den första Elden Ring-streamen med FZ? När vi gjorde karaktären FZ. Jag satt ett bra tag då också. Säkert en timme minst. Här har vi honom. Här har vi dvärgkunarin FZ. Kan vi inte alls ha någon annan vridning eller böj på huvudet? Det är bara liksom där hornen sticker ut. Där gör de det ju lätt för sig. Där. Nu. Jag gillade 3:an. Vad säger ni? Det var inte dum heller. Nu. Han ser rätt metal ut. Makeup hoppar vi. Body shape. Stark. Och stor. Där. Kanske. Det var värst för han var krackelerad. Nej, det var bara när vi kollade där. Vi har undergarments. Det är klart vi bara kör såna här härliga medeltidsboxers. Body proportions. Jag tänker vi gör honom stor och bred. På alla ställen. Okej. Det är kanske inte för just denna streamen. Skinton har vi redan gjort när vi gjorde ansiktet. Jag antar att den liksom blir likadan, att det inte är två skilda. Det är hjälte. Precis. Såg av hornen som Hellboy. Nej, men jag tycker att han kan få se ut på det här sättet nu. Man bara får lite Oblivion-vibbar, jag fattar. Jag brukar sitta hela första spelkvällen i character creator. Jag förstår det. Man vill ju, alltså sen när man väl har startat, då vill man ju att saker ska se rätt ut, eller hur? Nej. Accept changes. Ja, men jag är mycket mer nöjd nu. Faktiskt. Speciellt om vi får på en rustning sen så. Kolla. Playstyle. Nu. Kolla! Det var som spelet nästan kände att det var det. Jätfsta. Där har vi den. Bra förslag. Hur är läget med dig, Uber? Underbart att se det här ikväll. Voice masculine. Vi lyssnar. Time to get to work. What's he been saying? Well, we're not in trouble. Let's move. Okej. Well. Så det finns 2 kvinnoröster och 2 mansröster. I'm happy we're here. Hi. We'll be working together. Och så kan man pitcha dem. Medium eller low. Okej. Vi kör en low pitch. You can customize the main character and a few events from previous game Dragon Age Inquisition. This will have some minor effects on the story, but it can be skipped if you wish to move on. Vi tar en snabb titt på det eftersom att jag kommer från dem tidigare. Aha, det är här vi gör vid Inquisitor bara. Ja. Okej. Gefsta Mersar eller Merkar. Och han är en Kunari Mage från Shadow Dragons. Vi kör Underdog Playstyle, det vill säga Difficulty. Vi kör. Vi kastar oss in. Håll i er. Och nu spelar vi. Ogushan, hello. This language is Swedish. Warm welcome. Okay. Kul med en internationell... Nu låter jag gammal. Vad trevligt med en internationell besökare i chatten. Skål.
So, where were we? Oh, right. Him. Our best plan is to stop the Dreadwolf before he can perform his ritual. After following his trail across half the known world, we finally tracked him to Minrathous, capital of the Tevinter Imperium. But to find the Dreadwolf in a city this big, we need a local expert. So, naturally, our story begins where all great stories begin. With the seediest bar in town. And a missing contact. Vi kastas rakt in, ser det ut som. Where's Nevgallus? You think you can come into my bar and make demands? Alltså jag känner mig ändå rätt så nöjd med honom när vi ser honom sådär. Han ser ju ändå rätt mäktig ut på något sätt. Inte som Kunaris gjorde innan, men jag tycker ändå vi gjorde något bra av det. Vi kastas hårt in i storyn. Vi hann ju läsa på lite om vår bakgrund, men annars så pang på bara. Vi är hårda. I'll do more than demand. Nevgallus is my only shot at finding the Dreadwolf. I'm not leaving until I know where she is. Be ready to talk by the time I get to you. Darling, you're adorable. Not enough gold in the world for this. Tarek, now! Meet. Tycker inte om att de har syntar i musiken. Passar inte alls den här estetiken. Jag vill inte ha Hans Zimmer Dune soundtrack i ett fantasy-rollspel, tack. Nevgallus. Dumat Plaza. The Venatori cultists took her to Dumat Plaza. Thanks. Your friend Nevgallus. He's at Dumat Plaza. I heard. That's why you're my second in command. Although, Varric. for the record, there was probably an easier way to do that than fighting an entire bar. Väldigt ren hy var efter för skincare routine. Det skulle man vilja veta, eller hur? Ja, disnifieringen av karaktärerna, jag håller med. Det är... Men så känns det som med alla rollspel nu. Vi behöver inte köra in för hårt i den diskussionen, men man kan ju undra varför. Tror man att allmänheten vill ha det? Hjälper det spelen att vara mer mainstream? Jag menar, så är det ju till och med Baldur's Gate 3 som det gick väldigt bra för. Det är mycket gulligare än Baldur's Gate 2 eller Icewind Dale-serien som så mycket hårdare och råare ut. Samma sak hände ju med Diablo. Sen försökte de gå tillbaka till mörkare och lyckades rätt så bra med det. Men finns det någon trend? Är det ett försök att få med en större publik i rollspel, eller tror man att det är det publiken vill ha? Eller jag vet inte. Vi kan ju tänka högt. Varric lyfter än så länge Veilguard. Han har en bra berättarröst. Det har han. Det har han. Vi är schyssta mot Varric. What did I have to worry about? You were there watching my back. Yeah. Come on. Harding will be worried. All right. Break's over. I hope Nev's as good at finding people as you claim. She's the best damn detective I've ever met. If she says she's got a lead on Solus, I believe her.
Okej, nu ska vi få spela lite. Jag kommer inte sitta... Oj, jäklar vilken sens på musen. Nu kör vi! Är det någon som yr? Förlåt. Vi får gå in och ändra det direkt, för så här kommer vi inte kunna spela. Du kommer knappt kunna röra handen utan att det kommer göra ett helt varv. Mouse sense. Bättre. Jag kommer inte bara sitta här och hacka idag, men jag kommer säga vad jag tycker om spelet. Både det som jag tycker är bra och det som jag tycker är dåligt. Det här, måste jag säga, tycker jag ser rätt så fräckt och levande ut. Det här tycker jag om. Men jag håller med. Jag är inte så förtjust i att allting ser ut som Dreamlight Valley. Det är lite synd. That ritual is going to tear down the veil. The only thing separating us from the fade in an endless number. Men det är inte avgörande för mig. I have to talk him down. Gameplay är viktigare och story. Wait! But I didn't do anything! Get down. Are they after us? Is it because of the bar? Word travels fast in Minrathous. We've got to help her. We don't have time to get arrested, especially if we... Oh, crap. We're too late. The ritual started. But if we hurry, we can still stop Solus before it finishes. Let's go! Harding's this way. Dempo, älskar din kommentar om skincare. Hopp. Vi sprintar lite. Kan inte använda några magier eller någonting just nu, utan det är bara springa med som gäller. Tjena Nerby, välkommen. Hur är läget? Upp. Quick recover. Nu kan vi rulla. Eller någon märklig liten mini-dodge. F, jumper mantle. You're safe now. Get inside and bar the doors quick as you can, okay? Thank you, miss. Harding, you all right? I've been doing what I can to help. The ritual must be weakening the veil. There are a lot of scared people out here. And a lot of demons. Haven't seen this many come through the fade in years. Tjena Jack Oas, tack! Kul att du uppskattar karaktären. Kan inte få Liara ur skallen när jag hör Harding. I know the feeling. Grafik är inte så viktigt för mig heller, men det är alltid trevligt om det inte ser ut som Fortnite. Nej, men jag håller med. Om det inte ska vara det. Det är väl tur att Fortnite ser ut som Fortnite, men kanske inte mitt favoritrollspel ska göra det. Speak for yourself. Have you got my gear? Right over there. Where's Gallus? Wasn't she at the meeting point? Venatori got to her first. We grabbed her before we arrived and paid off the bar owner to keep it quiet. I'm not surprised our detective did something to piss off a cult of murderous blood mages, but their timing stinks. The bar owner said the Venatori took Ned to Dumont Plaza. Can you get us there, Harding? Rook, you're with the Shadow Dragons. I figured you'd know Minrathous better than I do. Sure, but Minrathous is huge. This is nowhere near my neighborhood. I can try. Don't worry. Scouting's my specialty. Follow me. Eyes up.
We've got company. Deep. Upp. Vi kör. Håll i er. Here they come. Ljudet kanske är streamen. Jag tycker inte att... jag bara trycker på lite knappar nu och ser vad som händer. Där hade vi en blink. Då tryckte jag på X. Då bytte jag vapen, kanske. Hold Q to defend against all but the strongest attacks. This magic will fail after long enough. Okej. Okej, jag har någon sprut. Någon magispruta som jag bara håller inne och bara channelar. X. Så markar jag dem på något sätt. R. Kör vi lite healing. Okej. Kan vi förstöra de här? Så det verkar som att vi kan byta mellan stav och kniv. Jinx, tack så hemskt mycket för ditt stöd. Jag kastar mig vidare. Jag ska försöka läsa lite ordentligt i chatten samtidigt som vi kör. Nej, ljudinspelningen låter faktiskt helt okej. På rösterna. Musiken däremot måste jag säga igen, det är ju bara för att jag kommer från det hållet själv. Men jag tycker det är tradigt att man kör på någon generisk trailermusik med blandade syntar och lite orkester. Jag tycker det är... I en sån här produktion så bör man ju ha en riktig kompositör som gör ett ordentligt soundtrack för orkester eller medeltida instrument. Men inte synthybrider. Det har gjorts så många gånger. Det var liksom fräckt kanske i början på 90-talet, men sådär fräscht nu. Har bara spelat Dragon Age Origins. Ja, det var länge sedan. När vi... med ett bra spel. Magispruta, kvällens bästa beskrivning. Och man kan hålla inne knappar, ser vi här nu också. Blir det lite kraftfullare attack verkar det som. Yes, magispruta. Ni vet var ni hörde det först. Vi verkar ha någon form av auto-lock-on för de som vill veta det. Ja, vi springer vidare. De står där bak och chillar, mina kompanjoner, men det får väl de stå för. Jag vet liksom inte om det är någon skillnad på attackerna eller om de bara ser olika ut, men det lär vi väl lära oss så småningom. Hittills har jag inte hittat jättemycket som man kan liksom utforska eller gå utanför, så, men början kanske är lite linjär för att vi ska kastas in som ett intro. Det är väl bra. Nej, men jag har precis börjat spela JKs. Veilguard är släppt idag, yes. Musiken i Inquisition var faktiskt rätt så snygg. Orkestermusik, ibland med lite folkinstrument. Och välskriven. Jag tycker det är mycket som är bra i tidigare spel i musiken. Bättre än detta. Definitivt. Och rätt så coola, ni som var på moderskeppet, så körde jag ju faktiskt en låt från Dragon Age Inquisition, The Dawn Will Come, som lät liksom som låter som någon form av medeltida hymn eller så. Eller fantasy medeltida, men ändå. Så där fanns mycket bra musik. Jag tycker detta låter mer som att det ska vara typ en Batman-film från 2000. Som är jättebra musik för det sammanhanget, men inte i ett fantasyspel. Enligt min åsikt bra. Use tab to select your new arcane shot ability. It requires 50 mana to use. Mages regenerate mana over time. Okej, vi håller inne tab. När man trycker bara arcane shot. Launch up to 5 projectiles toward your target and nearby enemies. Applies burning. Så det är typ som Magic Missile i Drakar och Demoner. Fast de börjar också brinna. Det är Magic Missile Deluxe helt enkelt. Vi måste hoppa runt här och samla lite mana. Okej.
Men det hinner vi... Okej. Om vi använder den attacken... Jag har inte helt koll på hur vi genererar vår mana, men... Nu! Får vi lov att göra den. Och nu väljer vi ett target. Okej. Och sen spacebar, enter, klicka. Man bara går ut, sen så händer det. Den ser väl cool ut, den magin, tänker jag. Nu höll jag inne tab, eller shift och någon knapp för att det stod att jag kunde göra det. Det händer så här. Man slår ner marken. Det gör någon ring. Har ett svagt minne att jag gillade soundtracket när det begav sig, men jag tyckte också det var riktigt bra. Trevor Morris gjorde ett bra soundtrack till Inquisition. Ja, men visst var det bra i Inquisition. Origins också. Ja, men så, ja, verkligen. Hittills så måste jag säga att menymusiken var helt okej, men ja, vi ska undersöka den. Men vi ska inte haka upp oss. Nu har vi pratat lite om musiken och pratat lite om grafiken. Nu ska vi känna mer på hur striderna känns. Not the worst timing. Nev, it's so good to see you. We thought the Venatori had kidnapped you. They thought the same thing. A lot of Venatori in this city have reason to hate me. Figured I'd play along. Find out who wanted to settle the score this time. Then the sky started raining demons. Tjena Daxos, välkommen. Appreciate it. Rook, this is Nev Gallus, our local expert. She's gonna help us find... Kom ihåg att heala dig och de gröna stora urnorna ger mer potions. Där har vi proffstips. Isn't that a coincidence? Some old friend said if I was working in Tevinter, the shadow dragons are worth trusting. Prova en sån. We haven't got a lot of time. Varric said you had a lead on Solus? You get right to the point. Hittills känns striderna lite småröriga. But I did find hints of old magic. Men nu kastas vi ju bara in i det som ett intro, så vi får se. Det ska bli skönt att reda lite hur den faktiskt funkar. That's where your man is hiding. Then let's go. Before this ritual he's doing gets any worse. Worse? This ritual's already drawing more power than I'd expect from a dozen mages. You told me he was working alone. I also told you he was an ancient elven god. An elven god? Well, whatever he is, he's causing trouble in my city. Let's go. Justera UI. Ja, men vi kan väl ta en titt på det lite senare. Låt oss kasta oss in i spelets intro först och så kan vi titta. Autolock-on verkar det vara ja. Som liksom flexibelt flyttar sig när man mot där man siktar med musen liksom. What's the plan? He wants to bring down the veil. Hopefully that ritual takes his full attention. So we catch him while he's doing his ritual. Hov gott här återkom. Ta hand om dig. Tjena Cissi, hur är läget? Veilguard recensenten checkar in. Ja, men det blir väl spännande att få bolla lite med dig. Kul att ha dig här. Vi är ju bara verkligen i början som du ser. Vi har pratat lite om grafik. Vi har pratat lite om musik. Och nu börjar vi långsamt prata om gameplay. Alltså, så här. Gameplayen känns hittills lite som en vidare spinning på det som man gjorde skiftningen. Hur spelet kändes i... ja, vi kan hoppa till er som frågade det innan förresten. När man gick över från 2:an till Inquisition. Jag tycker att striderna ofta var lite halvlame i Inquisition jämfört med Origins och 2:an. Jag tyckte striderna var roligare i de äldre spelen. Helt enkelt. Det är kanske tycke och smak. Och här känns det som att man har tagit det som blev lite sämre med Inquisition och gått vidare på det. Men vad vet jag? Vi ska känna på det lite till. Oavsett vad man tycker så är och kommer alltid gameplay vara viktigt. Men det måste ju kännas kul att spela, eller hur?
Det går att stänga av autolockon om man vill. Okej. Ja. Det blir mer utforskning när den här introsekvensen är klar. Ja, men det låter väl bra. Jag tänker, vi bara kastar oss in i det nu och sen så efter vi har gjort liksom introt och tutorial eller vad man ska kalla det för, så kan vi mer gå in på tweaking och hur vi vill spela och så vidare. Range attack. Hold to channel your magical energy into a beam. Channeling this attack consumes mana. Det förstod vi ju tidigare att det gör de. Medan den här andra, då låter det sig fortfarande ladda på som vanligt. Sen var de här olika magisprutan som jag kallade för. Och den här andra gör skillnad. Barriers, protect enemies from most damage. Deplete them quickly. Okej, vi depletar lite här då. Deplete. Det här med arcane bombs är spännande och hur vi ska kombinera dem. Vi får se. Om det bara är liksom en spelstilsgrej vad man är sugen på. Så, vi drar igång en arcane shot. Wee! Jag tycker nog de här isbollarna känns lite roligare. Men vi får läsa på med stund. Persians Melin avskyr 2:an. Intressant. Det gör inte jag. Jag tycker det är rätt så kul spel faktiskt. So this is the Dreadwolf's hideout. One of them, at least. Not sure how long he's been here. Some of this looks ancient. Jag tycker miljöerna ser rätt så snygga ut. Jag tycker ljuset ser bra ut. Det är mer karaktärerna som inte känns det här ansiktet liksom. Att alla ser ut som att de är 12 eller från en anime. Profetian på väggen. Vi rör oss vidare. Det här är ju snyggt arbete med ljuset. Och reflektionerna i stenen och vattnet liksom. Broken chains. Solus is freeing slaves. Solus hates slavery. One of the few things we actually agreed on. He said the other elven gods were tyrants who Jag var besviken på 2 när det kom, men i efterhand tycker jag att det är ett habilt lir. Synd med återvändandet av alla miljöer, men jag gillar den mer småskaliga berättelsen. Ja, jag fattar, jag förstår miljögrejen. Men det var i alla fall ett spel som jag hade roligt i och tyckte att det ändå var bra berättande i. What do you see? No sign of Solus. Just a big glowing window or mirror. Okej, vi hittar lite guld här och var. Sounds ominous. Den klassiska tränga sig igenom ett trängre område i ett spel. Grejen. Som sagt, miljöerna tycker jag verkligen inte det är något fel på hittills. Där finns en del rätt snygga grejer. Mages can use the orb and dagger. Nu ska vi få se här, nu ska vi lära oss lite. Solus låter som en reko-shummi, eller hur? Okej, to attack with the orb eller attack with the dagger. Orb attacks are much quicker than staff attacks, but with a shorter range. Each hit with the orb applies an arcane mark on the target. On the third, it becomes an arcane bomb. Using dagger attacks will make the arcane bomb explode, dealing a large amount of bonus damage. Nu kör vi. Är ni redo för lite bomb då? Den här jäkeln. Först sänker vi den där. Kom nu här. Kan vi få en arcane bomb på det eller? Upp, jag är lite låg i min HP. 1, 2, nu tar vi en bomb. Ja, det är ju, där är en dörr såg jag som jag kanske ska till, eller? Det känns ju verkligen väldigt action-RPG. Med stryker under action. Det känns väldigt mycket mer action än RPG hittills.
Det är väl inget fel med det. Återigen, man kan se det som ett enskilt spel. Ja, där ligger ett instrument. Eller så kan man se det som jämföra det med föregångaren eller med andra spel i genren. Men det känns ju verkligen som att man vill gå i en viss riktning med hur striderna ska funka. This the big glowing window you saw earlier, Rook? Det här är ju snyggt. Called an illuvian. They're elven and very old. It acts like a doorway from one place to another. Solus uses them to get around quickly. Låt oss gå igenom. Well, we're not in Minrathous anymore. I know these trees. This is Arlethan Forest. And there's your ritual. The power involved. I've never seen anything like it. De har byggt en synt med magi, säger Magnus. En magisynt. Ja. Jag tycker verkligen inte striderna känns svåra just nu. Det valde vi ändå underdog-läget som skulle vara det näst svåraste, men jag tycker att jag kan spela rätt så korkat utan att bli straffad överhuvudtaget. I thought the demons were bad back in Minrathous. The fade's a mess this close to the ritual. No telling what could come. Men det kanske ändras. Det kanske blir svårare eller mer kloka fiender så småningom. Verkar väldigt linjärt. Vi har ju Sissyr i chatten som har nu 50 timmar va, cirka. Eller mer nu kanske. While sprinting to perform an agile attack. Där hade vi vår agile attack. Som kanske kan berätta mer om det linjära eller icke-linjära. Jag är precis i början och att början av ett spel är linjärt, det är ju rätt så vanligt. Om man vill inleda en spelare till mekanikerna och storyn och så vidare. Det här med alla healing pots i de här gröna lådorna. Ratchet & Clank style. Känns lite osexigt för ett rollspel. Säger jag gnälligt nu. Men det tycker jag faktiskt. Det var det här vi pratade om när spelet laddade shaders. Liksom det här när det blir för gameigt och inte så rollspelig. Det finns säkert bättre ord för att uttrycka det, mer välvalda ord. Men kanske förstår ni vad jag menar. Ja, Solas var en companion. Det är medvetet ganska linjärt och styrt överlag. Samtidigt finns även större banor man låser upp så man kan återbesöka och göra en massa sidequest i valfri ordning. Semi-öppet och semi-linjärt. Då har vi ett tydligt svar från vår kära Sisur. Som för övrigt, om man får lov att smöra lite nu när man sitter framför kameran, då får man, för det är jag smörar väl hur mycket jag vill. Det är en formidabel skribent på FZ. Det är alltid ett sant nöje att läsa dina recensioner, måste jag säga. Det är välskrivet och det känns som att du skriver alltid med ryggrad, verkligen det som är din riktiga upplevelse. Inte försöker lisa någon. Tusen tack! Vem är det som går wild nu i chatten? Det är någon som är helt galen. Det är Lancelot! Tack så jättemycket för allt ditt stöd, Lancelot. Kan hålla med, fast DOI hade ju sina crates. Ja, men precis. Men nu försöker jag ju se det som ett modernt spel. Jag tänker så här, jag kommer inte bara sitta här och jämföra det med föregångarna, för att det är helt meningslöst. Utan jag försöker också se det som ett modernt rollspel, ett modernt actionrollspel. Och
ur den synvinkeln, vad tänker man och tycker man då liksom? Den här gröna specialkraften när man slår ner i marken har jag inte helt fått uppfattning om vad den gör än, men det kanske snart lossnar. Wee! Jag säger feels amazing. Vänta, det skulle vara en... Det skulle... upp. Åh! Är det bossfight? Är det miniboss? För att vi har manan laddad. Håll i, för nu kör vi. Nej, vänta. Ja. Nu har vi slut på manan, det blir lite awkward. Wee! Kanske kör det där som är mer närstrid. Eller behöver vi komma nära? Upp. Snällt att vi får sådana där röda markörer så vi vet när vi ska dodga liksom. Om vi får in en sån där arcane bomb kan vi då köra med kniven och ja, få ner skölden rejält. Det är väl bra. Heal på det så är vi hemma. Blink-animationen tycker jag om rätt så mycket faktiskt. För att den är lite... Den är simpel på ett härligt sätt. Ja, men nu tar vi lite damage för en skull. Var det inte en sån här där? Upp. Ja. Dags för kniven. Men, kolla min HP. Men fortfarande, alltså jag spelar ju jätteslarvigt. Jag sitter ju här och pratar med er. På med hjälmen. Du vet, när man tar på hjälmen då är det allvar. Det är då det är allvar. Det har man ju lärt sig från FZ. Det var den bossen. Take it from here. Are you sure? Positive. You three just keep the demons off me while I talk to him. Tjena sergeant, hur är läget? Solus needs someone to sell him another option to help him justify changing his mind. Vi supportar honom. We've got your back. If anyone can get through to him, you can. Thanks, Rook. Whatever else he is, he's my friend. And if he won't listen to me, then he'll hear from Bianca. Nice. För er som inte har någon Dragon Age bakom er så är Bianca hans vapen. Take care of the team for me. Hey, Chuckles. Hope I'm not interrupting. Let's buy him some time. Där var musiken betydligt mycket bättre för en liten stund. Hoppas den trenden kan hålla i sig. Better talk fast. We can't hold these demons off forever. Hopp, hopp.
The veil is a wound inflicted upon this world. It must... Church of Lin gillar vad jag har kört än så länge, men det kan vara för att vara motvalls mot alla gnällspikar. Älskar attityden, Celine. Minimize them. People are dying right now. You need to listen. Please. Uh-oh. Always dying. It is what they do. Shit. You need a better plan. Do you want me to take the shot? Won't work. He's too powerful. What if we disrupt the ritual? How? See those statues? If we break the scaffolding holding that one up, the whole thing will come down on Solus. It's risky. Interrupting a ritual of this scale will have consequences. And what about the demons? Varric needs us to hold them off. Right, you two stay here. I'll bring down... Rest in peace, Bianca. No. Stepping into all that raw magic is suicide. The storm could tear you apart. Anyone got a better idea? Fine, but you'll need backup. I'm with you. I'm a mage. I'll go. Either way, someone needs to stay back and deal with the demons. Vad säger ni? Är det Neve eller The Harding? Har vi någon stark åsikt i chatten? Jag förbokade Ultimate, men kan inte rekommendera det till det priset, Church of Serin. Jag fattar. Jag måste spela lite till innan jag vågar säga helt vad jag tycker och tänker, men jag har lovat att jag delar min ärliga åsikt idag. Bara se det går med eller mot för kära sisser i chatten. Tjena Jonas, bra fråga. Jag svarade typ på det precis. Jag vet inte, men jag kommer snart säga vad jag tycker. Jag måste bara spela lite till. Vi kör Harding. Let's go, Harding. Nev, keep the demons off us. You got it. En mage räcker. Där är inga väggar. Okej. This is it! Bring down that scaffolding! Why tear down the veil, knowing all the lives it'll cost? We shared a journey years ago. Ingen såg. Nej, det är hemligt. Det är hemligt, Jinx. Some other better option? The pillar's weak, but It isn't falling! We need to push it! I'm with you. Together! Now! You came a long way and made a valiant effort, Varric, but this story does not end with my downfall. Push! Det är inte varje dag man får en staty i huvudet. Det är inte att han dör. Börjar spelet med att Varric dör. Varric! Varric! Oh, no. Harding!
Jag har spelat alla Dragon Age, Gustav. Dramatisk start. Dragon Age. The Veilguard. Ja, man kastades in väldigt plötsligt i det här. Det var ingen mjuk start. I know what I did. I stopped you from destroying the world. I was not destroying the world. When you disrupted my ritual, the magical energies pulled me here, into the Fade. Okay, so that's why you're here. But why am I here? Your physical body is unconscious, but you shed a few drops of blood at the ritual site. Enough for a tenuous connection. Blood magic? Firstly, I abhor the use of blood magic. Secondly, had I the power to control you, I would already have used it. Vi kör kaxigt. All right, you brought me here to talk. What are we talking about? The Evanurus, or as you would call them, the elven gods. The creatures that escaped. In ancient times, they ruled the elves, but that was not enough. They sought not just to be obeyed, but to be worshipped. When I rebelled, they drew on the horrific magic of the Blight, corrupting all they saw until I trapped them. Thanks to you, though, I am now trapped, and the blighted elven gods walk free. Thanks to me. I wasn't the one performing a big ritual to free them. Free them? My mortal enemies. I was ensuring that they would never escape their prison. You were tearing down the veil. I had a plan. Varric always said you'd have a big explanation for why none of this was your fault. Varric? Yeah, he said that's your style. Never quite lies, clever half-truths that let you convince yourself you're doing the right thing. He tried to talk to you anyway, and now he's hurt. Varric is quite practiced at shading the truth himself. So those things that got out, you said they were gods? They said they were gods. Blighted, tyrannical, sadistic gods. It took all my power to imprison them millennia ago, but I am certain you will be fine. Låt oss bli lite arga. Se hur det låter. Your ritual let the gods loose. You don't get to sit back and look smug. What else could I possibly do? I do not have my ritual dagger. I do not have the network of mirrors that took me from the lighthouse across the world. I have nothing as the gods threaten this world again. All because you disrupted my ritual. You mean when I stopped you from covering the world with demons? You will soon see what I was trying to prevent. Elganan and Gillenane are your problem to solve. This is your responsibility now. Vad säger vi om det här introt, mina kära FZ-are? Han lever. Well, look who's still with us. Känns bra att Varric lever. You're okay. But I saw Solus stab you. You fell. Trust me, kid. Sorry att ljudet går. Out to the field anytime soon, though. More.
What happened? I did my best to talk sense into Solus, but of course he wasn't listening. He never does. The plan did go a little wrong. Yeah. Nev got everyone out, by the skin of her teeth mostly. Before you start worrying, Harding will be fine. She's made of sterner stuff than either one of us. Or, at least, she's a lot tougher than me. De bygger upp Sola som en stor baddie man skulle ta hand om i det här spelet. Men dyker det upp några andra vi ska slåss mot? Ja, det får vi väl se. Du är lite känslosamma. I should have come up with a better plan. I should have... You worked with what you had. And you succeeded, by the way. World isn't drowning in demons. It isn't over, though. We trapped Solus in the Fade, but something else got out. Something... Rook, you've got this. I've seen your work. Like the time... Jag älskar att Varric är blåslagen, men han ser ändå rätt så gullig ut. Slavery ring. I den här stilen. There's a reason I dragged you into this whole Solus mess. You're clever, adaptable, and you don't know when to quit. Rook? You're awake. I'm sorry, I didn't mean to barge in. I was just looking for Alfred. No, it's fine. I was just going to stretch my legs. Oh, Rook. Watch your step out there. If you put a foot wrong, you'll fall forever. Yeah, on top of everything else, the Illuvian took us to the Fade. The place where dreams come from, so... that. Yeah. Then I really need to look around. Yeah, you should. And we should talk about things. Maybe find Nev. She's outside, looking around. There's a room with a table down the stairs. I'll meet you there. Go ahead, Rook. Me... I need to sleep. See you later, kid. Bonus items. Use water to claim your rewards. Your account has been granted bonus items. Okej. Varför vet jag inte. Men det är väl kul för mig. Mirror of transformation. Kan man byta? Nej. Nej. Jättekul om man ångrar sig, men nej. Nej, jag tycker inte om den här trenden. Larian, jag pratar också med er. Jag tycker inte om den här trenden. Kan man inte bara få göra en hjälte och få spela som den hjälten? Kan man inte lära spelarna att stå sitt kast och vara en roll ett tag? Måste allting vara så himla... Nej. I wish I could be out there with you, Rook. Just be careful, all right? Påverkar det här bara hur vi ser ut? Det verkar som det. Blodigt. Alltså jag gillade den här. Warm Robes. Så jag tror vi kör den. Jag tyckte den var rätt snygg faktiskt. Du kan inte byta klass här i alla fall. Dock lägga om dina skill points. Ja. Måste allt vara alltid så flytande och optimerande? Allting behöver väl inte vara ett MMORPG? Tjena William! Hur är läget? Minuspoäng för mig för det med spegeln. Litet minuspoäng bara, men ändå. Om jag förstår det rätt nu, eftersom att det finns ett bord här nere, sagt, jag har inte kollat på något. Jag har läst recensionen från FZ. Det är allt jag vet. Jag har knappt kollat någon gameplay överhuvudtaget. Betyder det här att det kommer vara någon form av att man går ut på tillfälliga uppdrag från The Fade och sen kommer tillbaka? Mer som ett uppdragsbaserat rollspel liksom. Look who's with us. We're really in the Fade.
Land of raw magic, nightmares, and this, apparently. It's a lot to take in. Snygga kläder hon har. Fina detaljer. She's not wrong. Fina texturer. Can't hurt to look around first. Detta är motsvarigheten till Skyhold i 3:an. Jag fattar. Då hade jag rätt för mig. Nu ska vi ha en skill screen. Äntligen får vi se någonting av det här. Okej. Deathcaller, Evoker och Spellblade. Och i mitten har vi Mage Core då. With knowledge from the necropolis, the moon watch Deathcaller uses forces of life and death to drain their enemies and power spells with their own life force. Trained on Minratha Street, the Shadow Dragon Evoker uses eyes to control the battlefield and delivers powerful magical attacks to take down enemies. Och sen så har vi Spellblade. Weaving magic and melee together, the Crow Spellblade wields both dagger and orb to serve death to their foes. Men jag antar att vi inte kan levla i de här än, utan man måste utgå från trädet vi har. Här har vi lite blandade grejer. Vi läser på om de som finns och så väljer vi igen. Trait, Mortal Concentration. Vi kan hålla inne. Sustain your range attack gradually increases its damage output the longer it's active. Okay. While defending, we can hålla inne Q-tap E. Consume 50 mana to unleash a shockwave 6 meters in all directions. Deals damage based on your equipped staff. Intressant. Eller Fade Strike. Use your speed to unleash a powerful attack with any weapon after using Fade Step. Ja, men den låter intressant. Vi kan väl köra Fade Step. Den är säkert lite tillfredsställande, tänker jag. Och vi har ju 2 poäng här. Wall of Fire. Chain Lightning. Vi kanske skulle kollat noggrannare på de här först, va? Frost Nova. Ja, men vi går mot en Wall of Fire for now. Downfall. Jump attacks guarantee critical hits if the target is knocked down. Vi kör den och så kör vi en Wall of Fire ability helt enkelt. Då har vi slut på poäng. Jonas känner att det är en 8 av 10 efter det här introt. Ja, men vi får väl se. Jag tror inte jag är riktigt på en 8 än. Men vi får se var jag hamnar. Är det en raggningsreplik man kan använda i baren? Snygga texturer dina kläder har. Alltså, Lance, jag hade fallit direkt om du hade sagt det till mig. Då hade jag svarat så här. Vill du se på min magispruts-attack? Okej. Så vi får en varning här att vissa saker kommer utgå om vi går vidare i storyn. Wisps. Figures are in the fade, but I swear they're following me. You all right? Strange place you've fallen into, but I'll work with it. You know me. Do I? We're both shadow dragons and both from Minrathus. Maybe our paths haven't crossed. Oj, kolla hennes intressanta skoben. It's a start. Protes. Det ska vara lite cheesy. I hope we can build on it. You're right. We're in this together either way. Ha! We're in for a treat. You take a lot of notes. What about? Lately, what we know, or knew, before Solus changed the game. And it's... Not much. I'm sure Lace would hate to hear that, but one step at a time. Okay, so step 1 is figure out what we're chasing. Right. And the 20 other questions that need answers... That's step 2? I can see why Varric brought you on. We've just got to start somewhere. Jag klurar lite på vad jag tycker om dialogerna.
Och de här liksom små emotsen som ska visa om du gör det här så kommer du uttrycka denna känslan. Om du gör det här så kommer du, istället för att bara låta texten berätta vad som händer. Gather team. Vi vill väl egentligen gå och prata med Harding också, känner jag. Kolla vad hon säger. Alltså, ja, detta är ju rätt så snyggt skapat. Wasn't supposed to go this way. What do we do now? What do we do? Harding? Oh, hey, Rook. How's it going? I should be asking you that. I got you hurt. This is a dangerous job. Everyone knew that signing on. There's so much to do. We have to keep going. You sure you're okay? Are you sure you're all right? Maybe you should rest. Yes, Rook. I'm fine. This is nothing. I'm just a little dizzy. I'll walk it off. Or something. Hon är helt blodig, helt rödslagen. Oh, yeah? It's fine. Everything is fine. We need to get back to the ritual site, don't we? Stop worrying about me and go do that. Come get me when you're ready to go. Ja, det är samma som i tvåan, Celine. Jag försöker se detta som ett... Jag försöker inte bara jämföra med tidiga spel utan också se det som en utveckling. Och i sammanhanget för vad det är och hur det är. Så jag tänker bara högt, I guess. And Varric paid the price. Hey. Varric made his choice to go talk with Solus. He knew the risks. We all did. And now Solus is gone. And we're here. Wherever here is. Besides in the Fade. Solus called it the lighthouse. He did? When? Sorry. It was while I was unconscious. Solus appeared in my dream. Really? I'm glad you're all right. From what I saw, he's trapped in the Fade now. Not here, but some kind of prison. You're sure that wasn't just a dream? It's a reasonable reaction. Solus can speak with people in their dreams. Even kill them. He said our connection wasn't strong enough for him to do that. He could only reach me because I bled at the ritual site when I got banged up. So Solus is using blood magic? Like any normal mage would to play with your mind? But he's not a normal mage, like I told you. He's an elven god. Putting together a nice ritual doesn't make him a god. Mycket springande för till cutscenes. Ja, men, eller hur? Men de ska också introducera spelet, så är det ju många spel i början. Jonas, jag kan uppskatta både tecknad grafik och mer fotorealistisk grafik. Om jag ska dissekera det så tycker jag att miljöerna ser rätt så snygga ut i det här spelet. Men jag tycker inte om... Alltså om du kollar på min karaktärs ansikte just nu så ser det ut som någonting från en Pixar-film. Och det tycker jag inte om. Jag tycker inte det passar Dragon Age. Men det är ju vad som händer i majoriteten av rollspel just nu. Att man liksom gör allt mycket gulligare. Och det tycker jag är lite synd. He nearly brought down the veil, Nev. Can you do that? You know it's not that simple. He may not be a prayers and blessings kind of god, but he's a lot more than just a mage. All right, well, we've stopped the ritual and there doesn't seem to be an immediate danger. For now. You're certain Solus can't use blood magic to affect your mind? I'm not certain of anything. But we're not out of danger. What do you mean? Solus had two of the other elven gods imprisoned. When he got trapped, they escaped. So those things we saw come out of the Fade when the ritual went wild, those are... Elganan and Gillenane. Two of the ancient elven gods that Solus rebelled against.
Solus warned me about them being evil, which is pretty rich coming from the guy who just tried to tear down the veil. You don't believe him? Tjena, Cozyburger. I do believe him. He said they were horrific tyrants. Tyrants so powerful, elven history remembers them as gods. Solus says Elganon and Gillenane drew on the Blight for power and became corrupted. That was when he imprisoned them. So instead of one god running around, we have two. And they're not just powerful, they're blighted. We need to get out there and stop them. Just like that, without Varric. And you're still getting back on your feet. I'm fine. We can't just sit here and do nothing. We need to investigate. Figure out what we're dealing with before we rush in and make things worse. And how many more people will get hurt, get killed, while we spend time investigating? If Elganon and Gillenane are worse than Solus, we don't have time to waste. We need to act now. We don't know what they can do or what they want. We don't even know if Solus is telling the truth. I'm not saying we go in blind. This time, if we see a shot, we take it. All right. The last place we saw them was the ritual site. The Illuvian took us here from the ritual site, instead of back to Minrathous. Then let's hope it takes us back. Harding, you okay to go? I'm not gonna sit back while elven gods destroy the world because I have a headache. All right then. Let's get back to the ritual site. The Illuvian has its own special room. It's just down the stairs. Dragon Age har inte ett konsekvent stil, så det är passande att de bytte inför detta spel. Man kan ju också välja, om man väljer att göra artistiska val kan man också gå åt mer än ett håll, eller hur? Man kan gå med en trend, eller så kan man våga bryta en trend. Risken är kanske större om man försöker bryta en trend, men om man gör det bra så skapar man ett originellt. For all we know, there's a dozen demons waiting on the other side of that Illuvian. If it even takes us back to Arlothin. Harding, you sure you're up for this? I'm fine. Well then. Gillar hennes rustning. Shall we? Let's do this. Det är mycket i designen i kläderna och så som är väldigt snygg tycker jag. Faktiskt. Hittills, Marcus, så har jag inte märkt något problem med buggar. Det har flyttat rätt så fint, måste jag säga. But if the gods really did get out, they're not here anymore. Right, let's take a look around and see if we can find... Strife? Irlin? It's me, Lace Harding. Harding? What are you doing back in Arlothin? It's complicated. I can see that. Rook, Nev, this is Strife and Irlin. Varric and I met them when we first started hunting down Solus. They're veil jumpers, experts in ancient elven magic. Hardly experts. I should have been able to shut that artifact down. I'm sorry, Tarith. It's not your fault. Since the sky ripped open, the magic's been surging. Bunch of artifacts that had been dormant for centuries started coming alive.
This is because of Solas's ritual, isn't it? You all were supposed to stop him. We found Solas and stopped his ritual, but things took a turn. The magic went wild. Solas was dragged into the Fade, into some kind of prison. But when he went in, something, or someone else got out. Elganon and Gillenane, supposedly. Mathalanast. The return of our gods, the Evanurus. If those two are back out in the world, it explains a lot. Like what? Artifacts that have been dormant for centuries are awakening. Something that would need a source of tremendous magical energy, like 2 of our old gods. So Elganon and Gillenane are loose. Which means what? You thought Solas was bad. He's a bit of a bastard, true. But next to them, let's just say they weren't known for their kindness. Så då talar han sanning, Solas, ändå. And a reason he imprisoned them. But now they've escaped. Tareth is in bad shape. We need to get him back to the camp. We've still got dozens of veil jumpers unaccounted for. How can we help? We need to find Belara Lute. She's the best there is at working with our ancient artifacts. And also at blowing them up. She was off looking for another artifact before this ritual shook everything loose. If anyone can get a handle on all this wild magic and the artifacts it's setting off, it'll be her. Right. Then you two get your friend back to your camp and we'll find Belara. Harding, you're injured. Stay here with the veil jumpers. I can help. I know you want to, but we don't know what we'll face out there, and you're in no condition to fight. Okay, fine. I'll stay. We'll meet you back at the veil jumper camp. It's just south of here. Belara's out near some elven ruins to the west. At least she was 3 days ago. I'd start your search there. Good luck, Rook. And thank you. Vi kastas tillbaka i den här kaotiska miljön, men liksom lite lugnare uppdraget, lite tydligare syfte just nu än att bara fly och liksom följa någonting så. Det blir spännande. Det känns som att nu kanske får vi börja spela på riktigt. Vi har låst upp den här wall of fire. Is there something strange about this fog? I've never seen fog like this. Something's not right. So that suit of armor is moving. Det var inte länge man fick spela. Where'd you come from? Belara? Ha det så bra, Celine. Kul att ha det här och diskutera lite. Strife and Irilyn sent us to find you. Who are you, exactly? Call me Rook. Nevgalis. Wait, I know that name. But protocol is to wait a full week before they send anyone out to look for me. I've only been gone 3 days. Well, the situation's changed. For the worse, unfortunately. The elven gods Elganon and Gillenane have escaped from Fen'Harel's prison. And it seems like they want to destroy the world. Oh, yes, that is very much for the worse. Okay, wait. I need a second. Vi kör på. You don't have it. Like I said, end of the world. Ta hand om dig, Marcus. Skulle ha det här. It does sort of explain a few things, though. Like what exactly? The surge of raw magic in the area. These artifacts started waking up a while ago, but in fits and starts. One here, a couple there. Then, a couple of days ago, the sky split open. And now, raw magic.
thick as fog. Only a god, or gods, could have done that. There's something kind of exciting about it. And dangerous. Really dangerous. Dangerous enough that I was gonna head back to the Veil Jumper camp, but... But what? See that shimmer? That's a veil bubble. It's separating us from the rest of the real world, so to speak. You can only pass through it one way. Once you're in, you can't get out. We don't have time for this. Let's just force our way out. Oh, I wouldn't do that. I don't know what contacting that much raw magic would do to you. But there's another way. A bubble like that? There has to be something at the center that's generating it. Something powerful. If we can find it and remove it safely, I mean, the bubble itself should collapse. And then we're back in reality? I sure hope so. Well then, let's get going. Okej. Jag är redo för bubblan. Vad säger ni? Chatten. Lite balans. Kunari balans. Finns det någonting bakom vattenfallet? Nej, man måste ju kolla. Eller hur? Jag erkänner att ni hade kollat. Ah, and I'm guessing it sees us as threats. Snyggt med fjärilarna. Ibland är spelet väldigt snyggt. I den här stora öppna miljön är det bara okej snyggt. Is that water just swirling into the air? We call that kind the whirlpool. The anomaly, I mean. Never seen one this size, though. Titta bakom vattenfallet, ett riktigt gamer move. Ja. På något sätt så blir man ju lite besviken när de inte har gömt något där, eller hur? Construct broke my leg. Veilguard took a blade to the gut. We can hear them above us on the bridge. Once they leave, we'll make a break for it. They can't wait for us forever, mate. Pengar! Ouch. Okej. Nu ska vi ta oss upp. Finns det vattenfall i spelet som man kan ta sig till så kollar man ju, så är det, eller hur? Är väl lag om att göra saker? Ja, men jag har hört det. Man får väl böter om man inte gör det när man utvecklar spel. Här skulle jag förstöra lite lådor. Companion abilities. Use tab and select the companion's ability. Each companion has their own special ability that can be selected from the ability wheel. Boop. Okej, vi kan få lite helande krafter där. Och här kan vi få time slow. Håll i er, för nu kör vi en time slow. Kombinerat med en wall of fire. Woo! Till den här nya abilityn som jag köpte. Var det den? Lite underväldigande. Okej. Hej då, monstret. Jag vet inte om det räknas som en bugg eller bara ett monster som trillade ner på ett oturligt ställe. Clear the bridge. Stridsmusiken rullar. Ja, där är den ju. Hej! Ja.
En to show your current quest. Vi fick en skill point för vi levlade ut. Ser ut att vara likt Hogwarts i striderna. Intressant. Måste säga att hittills så tycker jag att Hogwarts Legacy har bättre känsla än striderna i detta. Det kanske ändras. Deal 5% bonus damage to each unique primer and affliction on your target. Deathcaller. Vi rör oss långsamt med Deathcaller tycker jag. FZ, tack. I have a couple of theories, but nothing definite. We might find some clues in the ruins, though. I don't usually see elven ruins. Nej, men jag tycker sidorna känns okej, men inte så tillfredsställande måste jag. Alltså om jag ska ärligt säga, och det ska jag göra. För jag tänker att många är kanske här för att veta vad jag tycker och hur det känns och liksom uppleva det tillsammans. Det funkar, men det är inget revolutionerande direkt. Just för att köra mage kanske. Ja, fast jag har spelat mage i många spel där jag tyckte att det kändes mer tillfredsställande. Eller menar du jämförelsen med Hogwarts Legacy? Kanske det. Flawless Crystal, jag gömde där. Det känns som att det är väldigt mycket att man bara klickar på sin autoattack och sen så ibland har man lite mana och då kan man göra en roligare attack. Men jag känner liksom inte så mycket finess eller tillfredsställelse av att dra av mina magier eller... Den här. Got it. Bring it over here and slot it in. Okej. And there we go. Easy. Wow. Isn't that something? Kristallpussel. Kanske introducerade en kul mekanik, vem vet. I need to shut it down before we can go up the path. But doing that will attract anything nasty that's hanging around. We're ready. Okej. Kör. Okej, dodge och defend. Det har vi ju fått lära oss tidigare. Nu kommer det lite fiender. Håll i er. Upp. Men den där necrosis-attacken var väl ändå härlig. Ska vi prova den här uppe? Wee! Och hopp! Vart tog den vägen? Där någonstans. Nytt vapen. Den tappar en liten låda. Den tar jag upp. Okej. Miniobjektiv. Tempovariation. För man inte ska fightas hela tiden. Det är så. Ja, okej. Din känsla ekar min efter att ha klarat spelet. Ja, jag bara säger det, som sagt, jag har inte förhandskollat på någonting. Så, jag har läst din recension för att det behövde jag göra för att skriva manus till shorten som jag baserade på den. Men annars så, detta är mina första ärliga intryck.
Jag kör på underdog som är den näst svåraste svårighetsgraden. Eller de kallar ju inte ens det, de kallar det för playstyles. Men så jag kör underdog och känner att när man kör på den så har man råd att slarva rätt så mycket man vill och utan att bli straffad, som ni ser. Men blinken, det är det bästa med striderna, blinken. Hallå du. Hålla in det här nu. Och hopp. Okay, easy enough. But watch out. Whenever you see one, there's more nearby. Seeing these kinds of ruins never gets old. Anything here that can help you piece together what exactly that artifact is? I have a theory. Så en dörr stängs, en annan öppnas. Här är en liten kristall vi ska plocka med oss. Lite pengar kanske. Jag har fullt med potions. Kan vi dricka ändå? Nej, vi har full HP också. Twist of the Veil. Lite bättre vapen, lite bättre kniv. Okej. Blir det fight eller? Hallå? Hallå? Nej. Inte riktigt än. Men så fort man närmar sig dörren kanske de taggar igång. Ja. Constructs. It means I was right. Right about what? About where we are. It's an armory. I think I know what the artifact is. Vad säger ni som inte sitter och spelar själv men som tittar på? Icebreaker, fadebolts, kör allt på en gång. Wee! Och så stannar vi tiden en liten stund. Nej, nu har vi slut på mana. Jag tycker som sagt att jag håller fast vid mitt ord att striderna känns okej, men inte... Alltså jag behöver inte tänka så mycket. Känns som att jag bara sitter och spammar i ett MMORPG mot fiender på för låg level. Så lite. Tycker spelet växer när man tar sig förbi tutorial-delen. Första uppdragen säger Dawn Patrols. Okej. This is an armory. What sort of artifact are we finding? A weapon? An archive spirit. What? A creature of the Fade, bound to a crystal. Ancient elves use them to store knowledge and to help them dream. Jag gillar designen på de här monsterna. Methalinast. Darkspawn. Kan man kombinera magier som Grease och Fire? Jag vet inte. Hittills har jag inte sett några stora kombinationer på det sättet riktigt. Här kommer de. Här är ju slow time coolt kanske. Och lite fade bolts. Håll er.
Det där ser ändå lite fräckt ut med Darkspawns. De där tyckte jag om designen på mer än vad jag tycker om designen på liksom människoansiktena. Eller de vanliga humanoiderna. Här är någonting med den där. Eller ska det vara snyggt? Tjena Sebastian. Ja, jag sitter och klurar lite på det. Jag skulle säga så här. Om jag summerar vad mina tjänster är hittills så säger jag inte imponerad. Man bara med några korta ord skulle säga så är min känsla inte imponerad. Det är inte hemskt. Men för att vara ett Dragon Age-spel så tycker jag att det inte är jättebra heller. Jag hade nog förväntat mig mer. Inte hoppas utan till och med väntat mig. Det är ju en sak att hoppas och en annan sak att vänta någonting. Men jag tror till och med att jag hade förväntat mig att striderna skulle kännas mer tillfredsställande än så. När du healar dig själv i potions, yes. Jag har en karaktär med mig just nu också som har heals. You saw those darkspawn though? Something was different about them. And we'll stop them. Once we get out of this bubble. Right. Let's get to that center. No darkspawn. Right where you broke that wall. Lol. Ja. Nu har vi en liten härlig enmansballista här. Det är bara köra full rulle. KO! Alltså kul liten grej, detalj, men ja, varför inte? Många pilar och snabbt laddar han. Uff. Men detta känns inte... Det här som jag står och gör just nu. Nej. Ni vet att jag alltid försöker se det positiva i spel. Det är kanske någon som minns Gollum-streamen. En av de mest legendariska FZ.streams som någonsin har gjort. Om jag får säga det själv. Jag hatar att bara sitta och hacka, men jag tycker ändå att man ska vara ärlig. Men att sitta och negga för att negga är helt onödigt. Men... Som sagt, det känns som att... Alltså, jag var inte jätteförtjust i vart man tog striderna i Dragon Age Inquisition. Så det känns ju på något sätt som att man har tagit striderna i Dragon Age Inquisition. Should be the last one, I hope. Fingers crossed. Och gör något liknande. Fast jag tyckte ändå att de kändes lite mer... Jag kanske minns dåligt. Det kan det också vara. Det var något år sedan jag körde det. Men... jag tyckte ändå på något sätt att det var lite mer tillfredsställande sidor där. Att det kändes mer när jag kastade en spel liksom. Allt ser för lätt ut eller så är du grym. Ja, vem vet? Startade inte den här? Jag tyckte jag valde hennes sån. För nu ska de ju anfalla oss alla fiender. Hallå, nu kör vi alla spels på en och samma gång. Wee! Nej, jag avbröt dem. My bad. Så.
down. We're close. Alltså ibland känns det som lite coola kombos och sådär, men ja. Jag spelar aldrig färdigt Dragon Age. Inquisition, är det du menar, Koseberger? Where it is, I mean, it's almost like it's feeding. Någon skrev i en annan video att det gått från Dark Fantasy till Rainbow Fantasy. Ja, Erik, kanske. Den grafiska stilen ser ju annorlunda ut. Om jag hade varit artistisk ledare är det inte denna vägen som jag hade tagit för ett rollspel. Vi diskuterade lite i början liksom. Handlar det om... Kan vi göra något med den eller är det att vi ska ta vägen ovanför? Handlar det om att man vill försöka nå en mer mainstream publik? Eller handlar det om ett medvetet artistiskt val? Eller vill man följa en trend som pågår just nu? Det vet jag faktiskt inte helt ärligt. Det skulle vara intressant att få fråga den som har tagit besluten om estetiken och fråga vad som faktiskt är anledning. För att Dragon Age är inte ensam utan det finns många andra som gör exakt samma val. Ja, fast i Mass Effect så känns det som att grejerna har mycket större impact. Om du kör Mass Effect på svårt så kan du också bli rätt så njukad av fienderna. Och i Mass Effect tycker jag att när man spelar... Jag tycker om att köra Veilguard i Mass Effect. När man har sin shotgun och så lite psionic abilities. När man kommer liksom nära någon och drar en kraftvåg och så drar av shotgunen. Det känns som att man har mycket bättre feedback på något sätt. Kommer det bättre längre in i spelet när det blir mer intensivt om man har alla abilities. Så mycket kan jag säga. Tyvärr händer inte mycket mer och därmed blir det för repetitivt. Okej, jag fattar. The stench of decay fills the air. The Evanuris now wield power beyond anything I've seen. The magic is fueled by corruption and death, and creeps even now into the stone. We cannot outlast this siege. De där små notesen tycker jag ju om att hitta. Så om du vill jämföra med Mass Effect så måste jag säga att Mass Effect-striderna är mycket mer tillfredsställande i min. Och Mass Effect har jag spelat mycket i flera omgångar så det har jag en bra minne nog av för att minnas liksom. Dawn Patrol så är det bättre som fighter class. Mycket möjligt att det är mer optimerat för att det liksom känns roligare. Nu kör vi. Nuking time. Håll i. More constructs ahead. We're getting closer. Kan vi sänka de här jobbiga jäklarna? Varför kan jag inte dra min kniv? Nu så. Nu börjar det kännas lite i alla fall när fienden gör skada. Det tycker jag är positivt. Nu börjar det i alla fall kännas som att det liksom är lite action runt mig. Och det är kul. Och där buggade min kompis och trillade utanför banan. Ser ni det? Det är väl lite oturligt. Kanske. Kom igen, nu springer vi den med kniven. Wee! Nu är jag låg på riktigt.
Det är bra, då får jag öva på att dodga lite. Det mår mitt ego bra av. Och mitt gnäll om svårighetsgrader. Så här. Then let's go find. Vill song. Necrotic damage, lite högre, rätt så mycket högre stagger. Det är klart vi drar på den. Tyckte jag såg någon liten... Kan vi bränna bort det där? Nej. Vi saknar en kristall. Jag tyckte jag såg en genom här. Större omväg bara. Eller? There has to be another one of those power crystals around here somewhere. Jo, men kan jag förstöra det här möget då på något sätt? Det ser ju ut som att man ska igenom här. Är det nu jag sitter och är korkad framför era ögon? Det får det vara så. Är det liksom någon förmåga jag missar som ska kunna smälta? Eller kan man klättra? Kan man inte ta sig igenom här? Ah, det var det. Bra! Bra, Valentin! Bra, Waka! Där, starkt. Behöver vi använda kristallen, den första, ta den tillbaka till den dörren för att öppna den, gå runt om hela grejen och sen är det som spelet vill. Sakta ner oss med. Precis, nu läser jag vad du skriver, Magnus. Wee. Okej. Another ballista. I bet we could use it to break through that wall. De här ballistastriderna känns lite meningslösa, tycker jag. Typ så, ja, när du har den kan du döda jättemycket fiender jättelätt. Okej, toppen. Bra. Vidga blicken lite är mitt tips. Missade jag lite grejer med ballista nu, eller? En liten brosch hittade vi där. Och kristallen till dörren. Vi rör oss vidare. We did it. All that's left is the Thallen. I have so many questions for it. You're going to ask it questions? It's an archive spirit. You'll see. Okej, en stav som gör mer skada. Just nu så nu har vi ju inte liksom någon tydlig bild eller så nu tänker jag bara mer damage är välkommet alltid. Och nu blir vi glada för en liten sån här grönis, eller hur? Lite healing om man tackar. Skrev när du försökte lösa pusslet, jag fattar. Here it is. The Thallen. So we take it and we're good, right? We can head back. Oh,
I wish. No, it's a lot trickier than that. As if darkspawn demons and animated suits of armor aren't tricky enough. I'm sure we can handle it. It isn't that simple. If I remove the artifact the way I usually do it, it'll explode and take out half of Arlethan with it. The news is, I think I can shunt the energy somewhere else. Okay, here we go. The way the magic is pulsing, I've never seen this before. It's almost like it's breathing. Det är den första riktiga bossen nu, tror jag. Ogre! That's an ogre! Godnatt, Julia. Okej. Vi kör. Håll i er. Ups. Där kanske jag skulle ha använt dodge-knappen. Men man kan ju inte alltid spela bra. Ja. Men förhoppningsvis ibland lära sig sina misstag. Ja, nu har vi lite härliga såna här eld. Eftersom att vi har bytt stav. Kul. Är det bara jag eller känns bossen lite halvkorkad? Brinner gör han i alla fall och tar rätt mycket skada av det. Ouch. Nu matar jag honom med eld. Ultimate ability. Vi kör MOBA-attacken! Build your ultimate meter by damaging enemies. Once full, press 4 to unleash a devastating ultimate ability. Är ni redo att se mig ulta? Och nu kommer den. Boop! Jag tror jag tyckte om den ändå, min lilla ulti. Jag ska undersöka mig. An ogre today. Then again, I also didn't expect to learn that my gods are rampaging around and trying to end the world. Just one of those days. Okay. Let's see. Ultim var ju mäktig. Det var ändå bra damage. There we go. Ooh. No. That's good. I think. Oh. What does that crystal do? Keeps the artifact powered. Focuses the ambient magical energy. That's why these things still work, thousands of years later. Oh. No, you don't. Sulanan, Vir Sulevanan, en Asal Dirthara. Well then. I am the Nadas Dirthara. Right. I have questions. I am the Nadas Dirthara. What do you...
the spirit go? The Nardustir Thalin, I mean. It went back into the crystal, but the crystal's broken. Until I fix it. It's kind of my thing, fixing magical stuff. Strife and Ireland will want to know about this. And the Blight, and the Darkspawn. Let me know when you're ready to head to the Veiljumper camp. Okej, mina kära FZ-are. Jag tror att jag börjar känna mig färdig med Dragon Age The Veilguard för ikväll. Vad säger ni om det här? Jag har sett väldigt blandade tankar i chatten. Vissa som är mer positiva, vissa som är mer negativa. Jag känner mig... jag tycker att det är ett okej spel. Jag tycker att det känns som för en rätt så ung publik. Det känns liksom mer som en... Det känns liksom lite mer Disney-Pixar-hållet på något sätt. Sättet de pratar på känns väldigt liksom... jag vet inte hur jag ska förklara det. Barnsligt kanske. Ungdomligt kanske är bättre ord. Miljöerna är snygga. Tycker inte karaktärerna ser jättekul ut. Förutom deras rustningar och vapen. Snyggt designade. Musiken var ibland jättebra. Och ibland någon tråkig synthybrid som jag inte alls förstår hur de har tänkt. Striderna, mekaniken. Just det, det känns väldigt mycket som ett action-rollspel. Med action understrykt. Jag känner mig inte särskilt att jag lever mig in i min karaktär. Utan det känns bara som ett extra fluff runt om striderna. Och om striderna hade varit jäkligt bra. Nu har jag inte spelat så länge. Men om de hade varit väldigt bra, då kanske jag hade känt mig mer indragen så. Nu känner jag mig inte jätteengagerad. För ett vanligt everyday-spel, helt okej. För nästa Dragon Age är jag faktiskt lite besviken. Jag förstår tvåan som vår kära Sisser i chatten har gett. Det är svårt med den femgradiga skalan. Så låt mig säga 2,5 då. En svag 3 eller en stark 2. Eller en 5 av en 10-gradig skala kanske. Jag vet inte om jag kommer starta spelet igen efter streamen. Typ så imorgon. Jag känner mig inte så... Jag har inte det här suget att jag måste få spela vidare och se vad som händer. Jag kanske gör det för att se om det känns lite bättre med tillfredsställande striderna, men... ja. Så känns det ungefär. Jag hoppas inte jag låter neggig, men det är min ärliga intryck lyder på det sättet. Barnsliga dialoger håller jag med om det. Ja, men eller hur? Hade de döpt det till något annat hade det mottagits bättre. Det känns inte så Dragon Age ett Veilguard, a Dragon Age story. Ja, kanske kan det. Det är inget för mig, säger Idon. Ja, men ett bra spel för den som gillar detta. Men om man förväntar sig att man vill bygga vidare på Dragon Age så... Så. Kul att du ville vara här, Sisser, i chatten. Kul med alla FZ-are som har varit här och hängt. Stort tack för det. Vad tyckte du om Dragon Age Inquisition? Helt okej, men inte lika bra som Origins och 2an. Waka får i alla fall 5 av 5. Tack min kära Jinx. Du ska spela Baldur's Gate 2. Det lät mysigt, tyckte jag.
Själv har jag plockat upp det här, vad heter det nu? Marvel-spelet som vi streamade för ett bra tag sedan. Midnight Suns. Som är som ett XCOM fast med Marvel-hjältar. Som hade kul strider. Och så, jag vet inte, jag fick bara bli sugen på att fortsätta på det. Det gjorde jag tycker det är roligt. Så det kör jag själv lite just nu. Vid sidan av. Kommer det fler streams? Var det någon som frågade? Det är klart det gör det. Vi måste ju streama Stalker 2. Så vi kommer att streama Stalker 2 i november när det släpps. Eller kanske innan om vi får lov. Sen har vi Indiana Jones att se fram emot i december. Om vi hinner med något mer, det får vi se. Men de två kan jag i alla fall utlova redan nu. Gå gärna in och skriv av er vad ni tyckte om streamen, vad ni känner inför spelet efter att ha kollat lite på streamen. Ändrade era tankar eller bekräftade vad ni tänkte eller ändrade det vad ni tänkte. Det här är en direkt länk till den. Glöm inte att det finns en Discord där vi hänger. Där finns ett FZ Play-rum där man kan hitta mig och alla andra FZ-are som brukar hänga här och chatta vidare. Eller hur, Sissur? Striderna är riktigt kul i Midnight Suns. Och om man drar upp svårighetsgraden så kan man få tänka rejält om man vill göra snygga plays och sådär. Men fluffet var vad det var. Men bra fighter i en Marvel-miljö är ändå. Okej. Tack för kärleken mina fina vänner. Vad fint ni säger om mig. Ta hand om er och vi ses snart igen. Hej då!